Tack ska ni ha. Vad roligt att se så många här och att få förmånen att vara här och spela för er här i eftermiddag. Vi pianister är bortskämda. Så är det. Vi har en enorm repertoar och fantastisk musik. Fantastisk standardrepertoar och de stora tonsättarna, alla de största tonsättarna med något enstaka undantag har komponerat för vårt fantastiska instrument. Och dessutom så finns det minst lika mycket musik till, förmodligen 10 gånger mer musik som är okänd. Ja, den kanske är okänd av en anledning, förtjänar av okänd helt enkelt. Tyvärr så finns det också väldigt mycket fantastisk musik i bland de här okända lagren. Och jag personligen har utvecklat en liten fascination för att försöka plocka fram en del av de här russinen ur den glömda kakan, så att säga. Och mina program ser väldigt ofta ut just som kvällens program ser ut. Jag spelar hemskt gärna naturligtvis den här fantastiska standardrepertoaren. Så jag brukar spela ett av de här fantastiska standardverken efter paus. Ett eller ett par. Och sen så bjuda på lite svensk musik före paus. För av någon underlig anledning så är nästan all vår inhemska, historiska och i viss mån nutida musik
tillhör den här kategorin som har fallit i glömska ganska mycket. Kanske att den till och med aldrig ens kommit ut ur glömska. Väldigt mycket musik hamnade direkt i byrålådan, verkar det som. I alla fall så får ni ett litet smakprov här före paus idag på lite saker som jag har upptäckt på senare tid personligen. Hur upptäcker man då saker som är okända? Jag har reflekterat lite över hur det går till när man dyker på de här sakerna. Och det vanligaste företeelsen är nog så här att man blir tillfrågad om att spela någonstans. Kanske det, till exempel som det råkade vara i det här fallet i höstas, på ett ställe där det fanns en koppling till Ludvig Norman. Man ville helt enkelt ha någonting av Ludvig Norman. Jag hade aldrig spelat någonting av honom. Och då frågar man naturligtvis Thomas Lundahl. Han är expert på Ludvig Norman och doktorerar på hans musik. Och Thomas rekommenderade då det andra av de här tre stycken som jag just spelade. Så blir man naturligtvis nyfiken och nosar på det första och det tredje stycket. Och så tänker man, det här kanske jag ska spela. Och det är ett väldigt vanligt sätt att det går till så. Ett mycket mindre vanligt sätt är i fallet Sten Melin, som faktiskt inte jag hade träffat på förrän alldeles nyligen. Det är så här att hemma i Sörmland där jag bor så håller vi på att bygga oss ett bostadshus. Och firman ifrån Jämtland som bygger huset åt oss, de kom ner och skulle montera huset. Och med sig så har de en mycket duktig snickare i 20-årsåldern. En kille som heter Ante från Skellefteå. Och vid någon fikapaus så frågar mig Ante, inte har du träffat på min morbror? Nej, Ante, det tror jag inte jag har gjort. Men då visade sig att morbror Sten är ju helt enkelt tonsättare, en ganska känd sådan. Men jag hade faktiskt inte stött på honom tidigare. Och då blir man ju nyfiken, så jag började genast googla. Undrar om Sten Melin har skrivit någon pianomusik. Och det har han, nämligen de här tre styckena shortcuts. Och då dyker man ju på ett notexempel på ett stycke som heter Ce n'est pas possible. Va? Är det verkligen möjligt? Jo, jag tror nog det går, tänker man naturligtvis genast som musiker då. En smart titel, för den provocerar oss tokiga musiker som gärna vill överkomma den här typen av utmaningar. De här shortcuts är någon slags etyder, tror jag man kan säga. Sten har försökt att krångla till det och skoja till det efter bästa förmåga och definitivt lyckas krångla till det, så mycket kan jag avslöja. Men fantastisk musik för piano tycker jag, och det var faktiskt så att i söndags när jag spelade de här styckena i Flen var det då i den här serien, då var det uruppförande för det andra korta 37 sekunder långa stycket Ossi. Så kan det vara. Nu ska jag fortsätta med musik som jag spelat ganska mycket de senare åren av Elfrida André. Fem smärre tonbilder i sammanhang kallar hon de här styckena som ni ser. Och här har vi henne förresten. Elfrida André var ju domkyrkoorganist i Göteborg. Sveriges första kvinnliga domkyrkoorganist. Och även Sveriges första kvinnliga telegrafist. Och hon var en mycket viktig, kom att bli en mycket viktig person inom kvinnorörelsen på 1800-talet. Det var faktiskt så att båda de här tjänsterna, domkyrkoorganisttjänsten och telegrafisttjänsten, det var förbjudet för henne att söka de här tjänsterna, för att kvinnor fick helt enkelt inte vara domkyrkoorganist och telegrafist. Hur skulle det se ut, resonerade man. Vi har väl förhoppningsvis kommit lite längre än så, och det är inte minst tack vare den här typen av personer som just Elfrida André, som ju, som ni ser, levde ända fram till 1929 och alltså fick till exempel uppleva allmän kvinnlig rösträtt, vilket ju måste varit fantastiskt efter att ha kämpat så mycket genom hela sitt liv. De här styckena är verkligen korta. De är enormt korta, nästan aforistiska. Det sista stycket tror jag är 13 eller 11 takter långt. Jag glömmer alltid att kolla vilket det är, men det är mycket, mycket kort. Så det som ska sägas måste sägas fort och intensivt, för man har väldigt få toner på sig. Och det tycker jag Elfrida André verkligen lyckas med, så vi hoppas att ni tycker det om 5 minuter också.
Tack ska ni ha. Var det någon som tänkte på Kristallen den fina? Mm. Jag har inga bevis för att det är ett citat eller något. Det finns ingen information om det, men det känns ju som mer än en tillfällighet, inte sant? Jag tycker det är intressant, varför kallar hon dem för i sammanhang? Ja, de är tänkta att spelas i sammanhang, men de fungerar också väldigt bra i sammanhang, för det kommer små tonfall, inte citat, men små liksom harmoniska tonfall och melodiska i alla fem styckena som knyter ihop dem, som är väldigt likartade. Ganska fascinerande musik tycker jag. Till slut nu då innan paus så kommer jag och röra mig lite i riktning mot salongsgenren måste man nog säga. Men det är sofistikerad salongsmusik det här verkligen, de här två valserna av Valborg Aulin och Hugo Alfvén. Och ursäkta mig. Valborg Aulin är också en tonsättare som verkligen är värd att upptäcka. Vi har en bild på henne också. Valborg är ju tyvärr mindre känd än sin bror Thor. Hans fyra akvareller för fiol och piano till exempel har de flesta av er säkert hört. Sån här guldkorn i den svenska repertoaren. Men även Valborg var en väldigt fin tonsättare och den här valsen är en ganska inåtvänd historia. Vals elegiak, alltså elegisk vals. Och musik som på ytan kanske kan skenbart verka ganska enkel men som innehåller alla möjliga små finurliga finesser som ger den här musiken liv. Och efter det så som sagt kommer det en vals av Hugo Alfvén som är ett helt annan sorts musik. Hugo Alfvén är ju en av våra största tonsättare och fantastisk symfoniker och han har skrivit en massa körarrangemang som är mycket älskade som vi hör den 31 april varje år. Som klingar fantastiskt och gjorde fantastiska insatser inte minst för körmusik med Orfeu Drängar och så vidare i Sverige som direktor musicus vid Uppsala universitet. Hans eget instrument var fiol. Han spelade väl piano hjälpligt men han har inte skrivit några jättestora mängder musik för piano kanske just av den anledningen. Men han har skrivit en handfull verk som verkligen är värda att spelas och den här valsen är nog det enskilt största verket han skrivit för piano. Det är nästan 10 minuter långt det här stycket. Och Margita dansar heter ju den här valsen. Vem var då Margita? Jo, Margita var Hugo Alfvéns dotter och enda barn. 1915 så fyllde Margita 10 år. Och då skrev Alfvén den här valsen till henne i födelsedagspresent helt enkelt. Då är frågan, är det här porträtt av en 10-åring? Jag kan inte få in det i mitt huvud i alla fall. Och jag har pratat med Gunnar Ternhag som ju, musikforskare och mycket beläst på Alfvén och har skrivit en bok om honom. Han tror inte heller det. Utan det här är, Alfvén tog kanske mer den här födelsedagen som en ursäkt att komponera den här musiken. Han gjorde ganska ofta så. Hans musik är ganska oberörd av den livssituation han var i så att säga. Och det här är stor, grandios musik som för tankarna till de stora salongerna där champagnen flödar kanske i Paris eller Wien eller något sånt. Till saken hör att Margita kom ju så småningom sen att bli vår första filmstjärna. Faktiskt. Och hon hamnade snabbt i, vad ska man säga, glamorösa kretsar. Hon var förlovad med Evert Taube i sin ungdom. Det blev inget mer av det i och för sig, men så småningom så kom hon alltså att bli filmstjärna, mycket berömd. Hon var berömd redan för att hon var Hugo Alfvéns dotter. Det var skäl nog till berömmelse. Det tråkiga är att precis som med många filmstjärnor och popstjärnor och så vidare i dagens samhälle så råkade hon in i mycket komplicerade relation till droger och alkohol och sådär. Så att den här musiken har någon sån där femme fatale karaktär. Kanske den förebådar, jag vet inte. Det är naturligtvis en total spekulation från min sida. Men det är en anslående och väldigt ovanlig musik i svensk pianotradition i alla fall.
Och Janovisions-teamet har plockat fram lite bilder på Margita Alvén som vi kommer att få se under tiden som jag spelar musiken, så får vi se om ni tycker att det anknyter. Men dessförinnan då alltså Vals Elegiac av Valborg Alvin. Thank you.
Fyra ballader av Frédéric Chopin, alltså i konsertens andra halva. Chopins musik har alltid legat mig personligen väldigt varmt om hjärtat. Jag är faktiskt halvpolsk själv, jag har en polsk moder. Och bland en handfull LP-skivor som väldigt ofta snurrade på grammofonen när jag var liten så var det Chopin på åtminstone hälften av dem. Och framförallt så fanns där en skiva med den ungerska pianisten Tamás Vasari som spelade ett urval av de mest kända pianokompositionerna av Frédéric Chopin. De mest kända pianokompositionerna, säger jag. Han har ju bara skrivit pianokompositioner i och för sig, med några få undantag. Men i alla fall. Och där fastnade jag speciellt för två saker. Polonäsen i Astur och så den första balladen i G-moll. Och båda de här stycken kommer att bli någon slags drömmar för mig. Tänk om en dag man kommer att kunna spela de här stycken. Och veta hur det känns och låta den här musiken få klinga genom att man själv spelar. Och mer så lutade jag starkare och starkare åt den här G-mollballaden. Och om vi flyttar fram några år sedan, 1993, då var jag 14 år gammal. Och vid det laget så studerade jag för Ester Bodin här i Stockholm. Och jag har noterat det här i mina noter att då vid ett tillfälle, så när vi diskuterade vad vi skulle titta på till nästa gång vi skulle träffas, så säger Ester: Martin, jag tror att någonting av Chopin skulle kunna vara lämpligt. Kanske G-mollballaden. Yes, tänkte jag. Äntligen! Och så börjar man öva och så får man reda på hur det känns. Och så förstår man också svårigheterna inblandade och så utvecklas man och så vidare. En fantastisk resa faktiskt. Så småningom så lärde jag naturligtvis också känna de övriga tre balladerna. Och det är ju så att de här fyra verken, som i och för sig inte är tänkta att spelas i följd så här, uttalat i alla fall, men som fungerar mycket bra att göra så med. De här fyra verken, de tillhör inte bara det bästa som Chopin har komponerat, utan bland det bästa som har skrivits för det här instrumentet överhuvudtaget genom hela musikhistorien. Fantastisk musik som bjuder på ett enormt känslospektrum, en enorm färgrikedom, sångbarhet, virtuositet, stora klangutbrott, intima stämningar, precis allt finns i den här musiken. Varför kallar han dem för ballader? Det är faktiskt så att det här är de första verken i den västerländska konstmusikhistorien där titeln ballad används. Och efter Chopin så var till exempel Liszt snabb med att plocka upp det här, och sen efter det så har det blivit en ganska vanlig titel. Men Chopin var först. Och det är så här att ungefär 10 år tidigare, 1822, så kom den diktsamling av den polska poeten Adam Mickiewicz, och den heter Ballader och romanser. Och vi vet att Chopin har berättat för bland annat för Robert Schumann, men även för andra vänner, att det är Mickiewicz poesi som är inspirationen till den här musiken. Mickiewicz dikter är i många fall ganska patriotiskt färgade. Polen gick igenom en svår tid som så ofta historiskt delades mellan alla möjliga olika omkringliggande makter. Och Chopin, som ni vet, framlevde större delen av sitt vuxna liv i exil i Paris. Och den här poesin talade alldeles särskilt till honom. Men trots att det är så specifikt med det här polska så talar även den här musiken. Det tycker jag är en fascinerande aspekt, att den talar ändå till folk runt hela planeten. Så det är inget som stänger av, utan det är snarare någonting som öppnar upp i just det här fallet i alla fall. Men Chopin talade inte om vilka dikter som låg till grund för vilken ballad. Varför gjorde han inte det då? Liszts titlar på sina stycken är ju väldigt ofta till exempel beskrivande,
ett stycke som heter Orange, ett stort och bulligt pianostycke. Oscar betyder det, det är typisk romantisk programmusik. Hos Chopin hittar vi inget sånt. Chopin avskydde beskrivande titlar och programmusik. Balladerna är liksom det närmaste vi kommer. Vi vet att vi förmodligen kan föreställa oss någon slags berättande i den här musiken. Och berättandet finns, jag tror vi skulle höra det även om inte styckena kallades för ballader. Det som verkligen är nytt i den här musiken, åtminstone som jag ser det, är att det finns ett tidsperspektiv som är unikt i den här musiken. Ni vet, det är ganska vanligt med filmer där man kastas in i en handling som utspelar sig i nutid. Och sen så under filmens gång så blir det tillbakablickar och sen så kommer man så småningom tillbaka till nutid. Kanske flera gånger det där förloppet. Och det finns i den här musiken. Tillbakablickarna är ofta nostalgiska, ljusa minnen från förr kanske. Och nutidsperspektivet är ofta upprivet, väldigt känslomässigt. I alla balladerna hittar vi den här typen av tidsperspektiv. Sinsemellan har de olika karaktärer, till exempel den tredje balladen i Astur är nog den ljusaste och mest positiva av dem. Det är också den enda som går helt och hållet i en durtonart. Även om den andra balladen, brukar vi säga att den går i F-dur, så gör den inte det hela tiden. Den slutar inte i F-dur, utan den slutar i en molltonart. Stort nöje för mig att få spela de här fyra fantastiska pianoverken för er här i eftermiddag.